Sådär, då har jag riggen igång med mitt Ethereum OS som vi ser här. Och vi kan också se att den har varit igång i 21,5 timmar för stunden. Det som är lite skillnad är att jag har två grafikkort i nu. Jag har bytt ut dem mot två stycken AMD-kort. Och det som man ser här, informationen, den här uppe säger den vad jag har för moderkort. Och att det är två stycken grafikkort. Mitt IP-nummer, och här kan man logga in på nätet för att se statistik om den. Att jag har 3,7 gigs ramming och det har använt 1,6 av den. Och här är lite temperaturer och vad den använder i processorkraft och så. Här är de två grafikkorten som ligger på lite dryga 27 MHz och nästan 54-55 totalt. Och det är Ethereum och Decred som jag minar för stunden. Det är dual mining, det kan man göra i en Claymore's miner som jag använder nu. Så jag tänkte vi ska titta lite på hur man ställer in för att kunna mina. Så jag ska bara flytta på bilden lite. Innan jag går vidare kan jag säga det att Ethereums OS är ett Linux-baserat system och jag är absolut ingen hejare på Linux. Jag har väl försökt lära mig de små minimala funktionerna som man behöver för att kunna mina. Och det är inte mycket mer jag kan än sköta det lilla. Och just nu så är jag uppkopplad mot den med TeamViewer, ett fjärrstyrningsprogram. Så jag sitter inte vid den datorn för stunden. Och här har man det svarta fönstret här i ett terminalfönster som man skriver in kommandona i. Så man gör det inte alls som Windows det här. Här skriver man in kommandon. Det är inte så mycket färdiga program och ikoner och sånt att klicka på. Just nu så har jag skrivit in Help Me som är ett kommando. För då får man fram lite nyttiga kommandon för mining. Skriver man bara in help så får man in mycket mer om kodning och sånt, tror jag det är. Så att det är help med det för miningen då. Så här har man lite olika så man kan läsa vad man kan behöva göra. Men för att kunna mina så måste man ju ställa in konfigurationsfilen på så att riggen vet vart den ska mina och var den ska mina och allting sånt där. Först och främst om man nu vill mina Ethereum, som i det här exemplet, så måste man ha en Ethereum-adress som man ska mina in sina coins på. Och det kan man ju få på flera olika ställen. Och jag tänker mina mot Ethermines pool. Och då kan man även om man vill använda sig av en Coinbase-adress. Där finns det ju Ethereum också. Och till exempel blockchain.info. Men det är många som inte vill ha in mining rewards. Men här samlas det upp hos poolen först. Och så väljer man att göra ett uttag. Så då går det bra att göra det. Och man måste ju veta vilken pool man ska mina emot. Man ska alltid ta en så nära sig själv som möjligt. Och det finns det på Ethermine, så därför har jag valt den. Och det är en stor och bra pool som fungerar väl. För att kunna nu editera i denna filen så måste man skriva in ett kommando för att öppna filen. Och jag vill ju att det här ska stanna kvar när jag startar om datorn också. Då måste man skriva in ett, vi kan väl kalla det så att administratörskonto eller kommando. För annars gäller det bara så länge denna sessionen är igång och när datorn startas om så går det tillbaks till det det var. Då måste man skriva nano. Det är det kommandot. Och så heter filen som vi ska editera local.conf. Och så är det bara att ta enter. Så kommer vi in här. Ser vi att den heter local.conf. Dessa kommandorna är det som vi använder. Om man sätter ett hashtag framför så betyder det att man pausar dem och då är de vita som det är här. Då är det ingenting som miningprogrammet tar höjd för. Använder inte det. Här ser vi att det är Claymore, men på den här Global Miner. Global betyder egentligen om man har flera riggar. Då kan man styra dem på en och samma gång. Men det gör ingenting om man bara har en. Om man skriver Global så jag skriver in det. Så behöver jag inte ändra för det är så det står från början. Så Global Miner betyder då att vi vill använda miningprogrammet Claymore. Max GPU Temp, det är ju maxtemperaturen som
korten får gå upp i. Så att om de går upp i det så stängs det av så att man inte bränner dem. Wallet, här är var den adressen som man ska mina in på. Och det måste vara helt exakt, annars kommer inte pengarna in. Och här är första polen, eu.ethermine.org:. Detta är då porten som man ska gå in på miningpoolen. Och 44. Och sen har man en failover-pool som det heter. Att man har, om den skulle stoppa den första så går den automatiskt över på nästa. Och den heter EU2. Och där har jag valt att ta en annan port in. Här är lite inställningar som ska göra det här. Bland annat hur stort virtuellt minne man ska ha. Och det är ganska bra att ha stort så att inte datorn blir trög. Det beror ju på med hur stor hårddisk man har. Jag har bara 32 gig i denna, så det räckte med 16. Global fan, det är hur många procent man vill köra sina fläktar på grafikkorten. Jag satte på 65 nu, så håller jag en ganska okej temperatur. Ska dra upp det lite efter jag filmat för den låter och den står bakom mig. Global power tune, det är hur mycket ström jag låter den använda. 5 är standard, så jag har sänkt det lite för att det ska dra lite mindre ström. Här har jag gjort lite överklockningar. Global Core, det är ju core-klockan på korten. Jag har satt upp den på 1340, det är något högre än standard tror jag. Och Global Mem har jag också, det är minnesklockan på grafikkorten som jag har dratt upp här för att få lite mer fart. Och M-port, den ska vara för att jag ska kunna göra ett fjärrstyrning med ett annat program. Jag har inte fått det att funka, så jag får väl prova sen. Och allt detta behöver man inte bry sig om, men man kan ju läsa. Här står det massa information, det bara går längre ner i filen och så kan man se där. Här nere står det hur man gör för att kunna spara. Och då trycker man på det här lilla taket, pil upp eller vad man ska kalla det. Det betyder att man ska trycka in kontrollknappen och så sen trycker man på O. Och då sparar den. Så då testar vi att göra det nu. Kontroll och så trycker jag på O. Och då frågar den om den ska spara på samma namn och det ska den. Så jag trycker bara på Enter. Och för att gå ut ur detta så trycker man då Ctrl X. Då kan man faktiskt börja mina. Då minar det in på ens eget konto direkt. Så det var egentligen bara detta jag tänkte visa. Nu minar min i Duel. Men det kommer jag kanske visa i en annan video hur man gör. Men detta är det enda man behöver göra för att få den till att mina. Sen går man in på, i mitt fall, ethermine.org. På poolen och så lägger in min Ethereum-adress där så ser jag hur min mining fortlöper. Om det kommer in några Ethereum. Så då vet ni hur man ställer in sitt Ethereum OS för att kunna mina Ethereum på ethermine.org-poolen. Så jag tackar för visat intresse och önskar en fortsatt trevlig dag. Hej hej!